Claes, Victoria och Mikael är här och vi ska tala om hösten och det som växer, eller som slutar växa. Ja. Ja. Om man inte, ja, det kanske slutar ändå förresten. Vi ska prata om hur man ska sköta sin trädgård. Ett särskilt välkommen till Claes. Tack så mycket. Vad gör du till vardags? Jag arbetar med avklippta blommor kan man säga mest. Ja. Det som andra odlar klipper jag av och sätter i vas, och det gör jag oftast på Stockholms slott och Drottningholm. Ja, är du tvungen att be kungen om lov för att få komma hit? Nej. Nej. Vad tråkigt. Jag skulle tala om min trädgård och mitt förhållande också. För jag har en egen trädgård som jag älskar att klippa blommor och arrangera. Ja, då kan du få vara den avgörande rösten, för jag har förstått att du, Mikael, rensar sina rabatter och städar upp lite grann. Du låter det vara precis som det är. Vad gör du? Jag är nog mer åt Victorias håll. Faktiskt, och tycker det är ganska skönt när hösten kommer och det går tillbaka till vila. Mm. Så att jag är nog lite slarvig kanske, och det får jag äta upp till våren. Mm. Jag rensar ogräs, ja. Men tar inte bort löv och sånt. Jag hoppas att det ska blåsa bort. Och att maskarna checkar. Det gör du ju aldrig. Också att löven är ju ett skyddande täcke. Mm. Det är ju det som så fungerar i naturen. Mm. Det ramlar ner, skyddar, går tillbaks till jorden och så blir det ett naturligt kretslopp. Så jag tycker man ska försöka tänka lite så i sin egen trädgård. Hur gör naturen? Mm. Det är ju det mest. Men hur gör pedanten? Kan man pedanten också tänka? Kan vi väl rikta oss mot. Nej, men det där med löv är ju, det där är en sanning med modifikation, för att olika löv beter sig på olika sätt. Mm, och har man 22 ekar, ja, eklöv är liksom de ett de har gissel. Lång nedbrytningstid, ja, om man säger så. Mm. Det är som plastpåsar nästan. Mm. De är otroligt sega. Men jag lägger dem, jag sparar en del, en liten del, och lägger i täcker liksom runt rhododendron framförallt. De gillar ju surt. Det sänker pH. pH-sänkare är precis eklöv. Mm. Annars så är jag inte så mycket för löv. Jag är nog sådär, på tal om talmansrunden får man ligga. Om man gör ordning så man lämnar sin trädgård på hösten, då är det liksom lättare att komma igång på våren. Så just som Claes säger, att rensa ogräs, det tycker jag är jätteviktigt att ha det gjort. Ja. Men jag då, som är nybörjare med alla mina rabatter här, och stod lite rådvill och tittade över det här. Dels så har prästkragarna, alltså är det för sent att dela på perennerna? För de har liksom svällt över alla bredder liksom, till exempel mina prästkragar. Ska jag göra det nu eller vänta till vår? Prästkragar skulle du kunna dela nu. Det beror lite grann på vad det är för sort, om de är härdiga nog. En del delar man på våren. Jag kan inte svara generellt. Nej. Så. Okay. Vad betyder dela? Att du gräver upp dem och delar på hela rotsystemet. Alltså gör det i två? Ja. Man förökar den helt. Jaha. Enkelt. Mm. Ja. Men prästkragar eller margariter är ju också självsprid, alltså de sprider sig ju. Ja. Så att jag tycker det är viktigt i så fall kanske att lia av dem eller och låta dem ligga kvar så att de fröar av sig ordentligt. Mm. Om man vill ha dem lite överallt. Det är inte bara i rabatter utan i ängar och så. Ja. Claes, tar du blommor från egen trädgård rätt in i slottet? Ja, jag tar det rätt in i mitt eget lilla slott, kanske snarare. Ja. Jag tycker att det är väldigt. Jag blir väldigt lugn och harmonisk av blommor inomhus. Mm. Pricken över i-et. Vad har du för blommor inomhus så här års? Mycket av det som vi ser här faktiskt, skulle jag vilja säga. Det är en blandning av sånt som jag hittar i skogen på hundpromenaderna och det som jag har odlat under sommaren. En del står ju kvar och är ganska fint fortfarande. Och annat börjar få fröställningar och så vidare. Mm. Jag tycker alltifrån de här nougatfärgade ormbunkarna är så vackra. Det är nästan det finaste jag vet på hösten. Och det är en sån bra bas till vilket arrangemang som helst. Det är redan nästan visset, så att man behöver inte göra så mycket med det. När andra letar kantareller så plockar jag de här. Ja. Mm. Har du med dig den här fantastiska? Det är lite järnek också, spårar jag. Eller? Mahonia är det här. Mahonia. Som har börjat att få lite röda, torkade. Mm. Ja, som ni ser så är det är ju ett blommor i förfall. Ja. Och oftast är de som vackrast. Mm. När de. Kärleksurten har den. Precis. Och det gäller mänskligheten också. En liten solros. Det är prydnadskål och det är gräs av olika slag och fröställningar. Steffa påstår just att
mänskligheten också är i sitt vackraste när den är i förfall. Ja, ska vi, ska vi släppa det? Jag tycker det. Jag blev lite nyfiken på det där, men vi kanske ska utveckla det. Man är ju på väg dit, tycker jag. Ja. Vi har lite positivt framtid. Okej, okay. Men när det kommer till att täcka över och liksom bädda in, vad är det mer som ni liksom tar hand om och ger en klädnad så här på hösten? Hortensier, jordslår jag. Mm. Alltså tar de från krukor och sätter ner dem i trädgårdslandet så att de klarar sig över vintern. De klarar sig inte riktigt i krukor, det blir för kallt. Räcker det att dra någon gammal trasmatta om dem eller? Ja, det kan man nog göra, men jag lägger granris runt. Mm. Så jag vet inte riktigt om det behövs egentligen. Om man har grävt ner dem i en grop så ska de klara sig i jorden. Mm. Men ofta gör man väl tvärtom, att man tar från jorden, stoppar krukan in i växthuset. Eller, nej, det kanske man aldrig gör. Jo, men så kan man göra. Det beror på hur mycket plats man har och vilket också. Vilket typ av växthus man har. Och sådär. Men om man har jättestora krukor, de går inte att flytta på. Mm. Jag chansar lite. Har man 97 krukor som jag har, då börjar det bli besvärligt. Liksom. Ja, vinterförvaringen också, så att säga. Du har jag har ju fyllt ett garage i sambons glädje. Ja. Ja. Men har du uppvärmt växthusen? Nej, kallt. Hur länge kan en äppelkaka stå utan att man utan att Steffo börjar? Vi kan väl vänta lite, men hur kallt får det vara egentligen i en bra vinterförvaring? Alltså pelargoner, de förvarar ju frostfritt i ett kallt förråd, alltså ett kallt uppvärmt förråd, medan japanska lönnar, gräs, hortensior som Mikael också har, de står i ett kallt garage där det blir minusgrader, men de står mörkt och kallt och torrt. Då fungerar det väldigt bra. Mm. Fikonträd har till och med övervintrat där. Och det blir minusgrader, men det verkar som att när de står så torrt och kallt och mörkt, då är de så pass mycket vila så att det händer ingenting. Mm. Och jag bygger ett extra växthus av bubbelplast i växthuset. Mm. Där alla mina agapantusar står. Och alltså dem? Ja. Har du agapantusar där? Jajamän. Vad är det för Afrikas blå lilja, tror jag. Ja, det finns blåa och vita. Mm. Och där står de tillsammans med pelargoner och fikonträd. Ja. Och så går det en byggfläkt, när det som kallast. Mm. Jag tycker jag håller inte riktigt med Victoria, för att min uppfattning är att till exempel pelargoner, de vill inte stå mörkt. De vill ha svalt och ljust. Det är ju helst. Det ultimata, men det går i mörkt också. Jag har inte det utrymmet. Mm. Så att, jag har då uppvärmt växthus och då har jag det på mellan 7 och 10 grader. De blir väl finare från början också, då till våren förstås. Du kan ju slå ett hål i taket, det blir sambo säkert jätteglad också. Ja, han blir glad åt det mesta. Vi har vår ordinarie panel... medlem Göran Greider, han är på bokmässan, men vi har kopplat upp oss mot Göran och han är då beredd att så som han brukar göra, leverera en dikt. Göran, var är du någonstans? Jag sitter på mässgolvet, eller inte på golvet utan på en stol i alla fall, i trädgårdsavdelningen. Man blir väldigt stressad så fort man kommer in på det här mässgolvet. Jag satte till och med namnskylten upp och ner här, men jag får rätta till det. Ja, men här sitter man bra. Ja, det ser ut som att du har gröna vingar också, placeringen där. Ja. Jag har gröna vingar. Jag har gröna fingrar, gröna vingar och gröna fötter. Och ett rött huvud. Har du ett, jag är rödgrön hela jag. Har du ett grönt poem också att framföra? Absolut. Lite längtansfullt. Jag läser det direkt här. Jag söker tröst i min trädgård. Det är ju det jag gör. Och jag finner alltid tröst i min trädgård. Den här stockrosen vet ingenting om regeringar och talmän, handelskrig och splitterbomber. Den lyser i morgonsolen och har överlevt frosten. Jag flyr till vilan i min trädgård och jag finner den om hösten i den plötsliga frostvita natten. Det försilvrade gräset, spindelväven som hissat tysta segel mellan tuvorna under vildgässens skriande fågelsträck. Jag längtar efter stillheten i min trädgård och den kommer till mig som en älskad vän jag inte sett på mycket länge eller som jag inte sett på en livstid, min farfar, min mormor. Och vi slår oss ner på stenbänken och vi talar om den sommar som evigt är borta och vi pekar på det vackra gråa kors som är en kvarlämnad fröställning.
Bra, Göran. Ja. Tack. Hösten här. Hur länge kommer du hålla ut där på mässgolvet innan du är tillbaka i din trädgård? Till söndag. Alltså det är pers där. Det är någonting man får genomleva varje år, det här bokmässan. Men jag tyckte jag såg Susanne Brugger i en korridor här. Så allt känns bra. Tack snälla, tack. Göran Greider, alltså direkt från bokmässan. En av ordinarie fröpanelister. Just det. Mikael, är det så att du har bakat något? Ja. Nej, men först så tänkte jag att vi skulle smaka lite äppelsirap. En ny produkt som jag kommit på att man kan göra av allt som blir över. Alltså äppelskrottar och skruttar och äppelskal. Superenkelt. 600 gram skrutt och kärnor och skal till cirka 4 deciliter socker. Så det som blir över när du har pressat juicen och sen destillerat juicen till calvados? Precis. Ja. Då tog jag med några plastpåsar med det här för avfallet och kokade med vatten. Men det är en innovation. Hur använder du det här sen? En bakning och sånt där? Ja, det tänkte jag. Jag tänkte dela med mig av det till fröpanelen. Det är supergott. Men du tänker att det har man till glass och pannkakor kanske, eller man kanske har det till våfflor. Oj, men det här är ju supergott. Oj, superenkelt. Har du kanel också? Ja, 2 kanelstänger. Och så, Är det honung eller socker eller vad? Ja, 4 deciliter socker. Och på gröten på morgonen. Det kan man också ha. Men det här är ju Nobelprisvarning på den här innovationen. Eller hur? Nu är det när man lever i tider där allt ska återanvändas, så tänkte jag, varför inte återanvända skalet? Och ganska fin färg blir det också. Det är ett nytt användningsområde. Äppelsirap. Nej, på en glass och for. Så på sockerkaksbotten så breder du över det här. Det låter underbart. Ja. Ta med den nästa gång. Eller lämna kvar. Du har ingen glukos eller något sånt där. Det blir så här konsistens ändå. Det är bara det. Ja. Socker och kanel och vatten och sen så silar av en silställning och sen reducerar. Låter det koka kanske 45 minuter tills det börjar bli lite tjockare. Fantastiskt. Jätteenkelt. Och sen så tänkte jag bjuda på, jag gillar ju inte att liksom se hur frukten bara ramlar ner och ingen tar hand om det, så att jag försöker använda så mycket äpplen som jag någonsin mäktar med. Och då är det bra att veta att ni är sugna på. Och att du orkar baka på nätterna också. Det glädjer oss. Det har jag slutat med sen barnen inte längre behöver kanelbullar till liksom... Bakar du, Claes? Ja, det gör jag nog. Men väldigt sällan. Det var väl det som var noget kanske. Men det är en fantastisk, fin, gammal tradition. Och alla kakrecept och allt sånt som jag önskar att jag tog mig an lite bättre. Hur ser, när man jobbar i hovet, hur balanserar du liksom tradition och innovation i dina arrangemang? Jag tror det fina med blommor är ju att de är just blommor. Och jag tänker nog att när de kommer in, när vackra blommor kommer in i en ändå vackrare miljö, så kan det ju inte bli annat än bra. Nej. Och jag tror jag balanserar det mest med årstid. Ju äldre jag blir, ju mer avslappnad tror jag blir i mitt synsätt till. Det här som står vid sidan av dig, som är så otroligt vacker, som är någon sorts koncentrat av höstens färger. Precis. Och så. Skulle det platsa på slottet? Absolut. Jag tänkte kontrasten till allt guld och vacker gammal arkitektur, så blir det perfekt. Guld och lite vinrött sammet ihop med det där. Sen är man hemma. Och en cigarr. Alla sinnen ska fyllas då. Tycker man om doften så är det ju fantastiskt. Men jag sätter ju så mycket lök på hösten. Vi pratade om narcisser och att du hade satt någon som inte blev så som du hade tänkt dig. Nej, jag är ju väldigt svag för de här gammaldags Jag har ju tagit med mig sådana, för jag sätter narcisser i gräsmattan. Jag gräver upp grässvålen. Vilken bra idé. Ja, den har jag fått från dig. Det var det du ville. Men du sätter i större grupper. Jag gör lite mer som en sil i narcissäng.
med de här gamla sorterna. Och en sort som jag tycker är väldigt fin heter Narcissus poeticus recurvus. Snyggt namn. Ja, precis, poeticus. Och den har lite så här bakåtstrukna kronblad. Och doften är ju alltså den här klassiska pilsnilje. Nu måste jag fråga, hur liksom skär du bort en större svår? Ja. Och sen så kör du ett litet arrangemang där. Och sen så går du till någon annanstans precis. Och tar bort den lite. Ja. Okay. Men skär du bort? Nej, inte skär bort. Lägger du tillbaka? Jag liksom lyfter tillbaka. Jag gräver rakt ner i gräsmattan nästan innan det är gräsmatta. Tidigt i. Alltså, det är ju nu man sätter ner dem. Ja, är det för sent? Nej, det går bra. Nej, det är perfekt. Det är perfekt tid. Ja. Men när de kommer upp så är det ingen gräsmatta. De kommer ju nästan upp på barbacken. Liksom. Och sen så blir det gräsmatta. Och när de har blommat ut så klipper jag ju ner alltihopa. Och då tar det en vecka. Om det inte är så torr sommar som i år, då blir det gräsmatta alltihopa sen. Mikael Bindefeldt. Gott. Ja, du måste bara berätta vad du har gjort den här fyllningen här. Du har ju fina äppelklyftor överst, men i fyllningen är det också äpple. Oj, äppelmos. Äppelmos och... Äpple, ingefära, riven färsk ingefära och kardemumma. Mitt eget recept finns kanske på webben om vi har tur. Det här är ju nyttigt. Inget smör, inget socker, det är bara äpplen. Botten är gjort på broccoli, eller vad sa du? En klick är så. Jag är tyvärr tvungen att äta upp hela biten nästan. Det här var bra, så smaskigt. Du har tagit äppelpajen till helt nya höjder. Ja, tack. Men, otroligt gott. Ja, men det var raffinerat. Suveränt. Vad lyxigt. Är det en sorgens tid för trädgårdsintresserade den här hösten? Nej. Jo. Men det är skönt när man går tillbaka till vila och man får äta upp sig igen. Och ja, man får njuta av alla produkter. Grönsaker och äpplen och allting. Men jag tycker om det där med tid med olika säsonger och att träden ändrar karaktär och allt det där. Men jag skulle hellre vilja bo i ett medelhavsklimat. Det blir så mellan 5, 8-10 grader, men inte frost liksom. Kör för det då. Ja. Så tre årstid istället för 4 skulle jag vilja. Ja, lite grann. Om jag får välja. Sen kan man också se fram emot våren och planera sådder och så vidare. Det man har misslyckats med under året. För det, tro mig, det gör man. Ja. Med en trädgård. Man går på pumpen. Men så ska det vara, tycker jag. Jag brukar se min trädgård lite som en olydig unge som man ser växa upp, som man inte riktigt kan styra över. Jag är på späck planterad en magnolia som jag tänker, den kanske inte klarar sig, men den kanske gör det. Det är klart den gör. Ska jag lägga över någonting? Liksom? Rothalsen, alltså nedre delen, det är ju rötterna som är det känsliga. Där kan du ösa på en massa löv. Ja, bra. Som är så lövhöv och lite granris på. Vi tackar inte bara för rådet, vi tackar för närvaro samt äppelsmask. Vilken underbar avslutning på den här torsdagssändningen. Tack snälla för att ni kom hit. Tack. Ja, titta på oss imorgon, då är vi tillbaks och äter annat. Hej då. Tack för idag, ha det gott.